Ja, då börjar vi närma oss Kiruna nu då. Nu är vi väldigt, väldigt nära Kiruna. Synd bara, det är dåligt väder. Ja. Rätt så dimmigt. Men vad är det vi ska vara inomhus? Precis. Och stället vi ska till, alltså det här stället i Kiruna. Alla vet vilket ställe det här är. Ja, definitivt. Och här har vi hängt själv många gånger. Ja. Efter krogen så går man alltid hit. Vi ska alltså undersöka Empes. Ja. Empes restaurang eller hamburgerhak, kan man säga så? Ja, men det får nog säga hamburgerhak. Jag menar, där alltid köper man hamburgare därifrån. Ja. Vart det än har varit, så när man kommer hem igen till Kiruna så är det Empes. Men vi visste inte om den här aktiviteten egentligen. Nej. Det är jävligt intressant. Det är ju, alltså man har aldrig hört talas om att det händer saker, eller paranormala saker på Empes. Nej. Det här är nytt, jag fick reda på det bara för ett år sedan. Egentligen är det inte så jävla konstigt. Alltså det är en jävligt häftig knutpunkt mitt i stan. Alla vet vart Empes är. Och alla går dit efter nattlivet också och köper mat. Och man har ju själv varit där och stått i de här köerna. Och är det ett litet ljus i den här gråa staden som den är just nu, att energierna drar sig dit. Och då är frågan vilka energier, för man tänker så här, alltså vad vi vet, ingen har ju dött inne i restaurangen. Nej. Men är det en gammal tidigare ägare? Är det ifrån Scandic Ferrum som ligger där, utestället? Där det har också varit dödsfall. Att är det därifrån man söker sig hit? Eller är det bara helt enkelt någon gammal gäst som fortfarande ska se en burgare? Nej, precis. Och det blir intressant att höra vad de har för berättelser egentligen att säga. Ja. Vad de har upplevt. Om det är en hotfull stämning eller de känner sig väldigt, vad ska man säga, iakttagna på ett negativt sätt. Ja. Men det får vi se det. Och vi kan säga så här, det här är nog det kommer bli den minsta location vi någonsin har varit på. Det är väldigt litet. Ja, men absolut. därmed inte sagt att det inte kanske händer de mest häftiga grejerna. Nej, precis. Och det kanske här det händer. Ja. Det här vi kanske får det största beviset på den paranormala existensen i hela universum. Det kanske här det händer. Och vi kan ju säga så också att det är ju inget ställe är ju för smått eller för litet att undersöka. Nej. Det är bara att de har berättat så sjukt häftiga händelser. Vi kan ju ta lite grann till exempel att en stor jäkla tung så här frityrdunk åkte över hela golvet mot deras så här toalettdörr när ingen är där. Eller en sax som kommer flygande över huvudet på en leverantör som är inne där och ska fixa med kaffeautomaten där. Ja. Så det låter ju ändå som att det är ganska en kraftig energi som klarar av att flytta tunga föremål. Och då är frågan vad vi har att göra med i så fall. Det som jag kan tänka mig, det är väl säkert mycket frysar och kylar igång. Så det kanske är mycket som stör för EMF, troligtvis. Definitivt. Men det får vi se. Men vi har ju så mycket andra instrument vi kan försöka kommunicera med. Men vi försöker hålla oss en avstånd från det. Vara kanske på ett annat sida och dra energierna till oss. Ja. Men vi testar allt som går. Ja, och försöka ta reda på vem är det som håller sig kvar här. Och dessutom, det här stället kommer inte finnas kvar så länge till. Ja, just det, de ska ju riva det. Det ska rivas och byta location. Är det därför energierna är lite upprörda just nu? Vi får se. Men vi kör. Japp. Då har vi tagit oss till ett regnigt och dimmigt Kiruna och till min och Niklas hemstad. Här har vi varit innan och utrett olika byggnader och ikväll ska vi utreda den här anrika byggnaden, Empes i Kiruna. Det här är ett ställe som vi alltid besöker när vi är här och efter krogen så var det här standard att gå ner hit och ta sig en burgare innan man gick hem och la sig. Det vi inte visste det var att här händer också spännande saker. Någonting helt nytt som inte vi har känt till innan. Ägaren här berättar om att de känner sig iakttagna när de lagar mat. Frityrdunkar åker över golvet mot toalettdörren med en väldig kraft. Och en sax kommer flygandes i luften. Så vi får se vad som händer ikväll. Följ med oss på en paranormala resa genom Sverige. Empes, ett ljus i mörkret. Vi på LaxTon stannar alltid till och tar oss en matbit när vi kommer fram till Kiruna. Men att det hade paranormal aktivitet var mer än vad vi visste. Allt startar med Ernfrid Empe Fastberg som föddes utanför Sala 1896 och som hamnade i Kiruna på 30-talet.
Där började han sälja varmkorv från en låda på magen. Affärerna blomstrade för Empes och han öppnade 1945 en korvkiosk på hörnet i Amalundbomsvägen, Arent Grapegatan. Den nuvarande byggnaden var från början en tidningsbutik men byggdes om till ett gatukök. Idag driver Mona Karlsson Empes, hon tog över 1995. Vi fick oss en rundtur av ägarna och fick berättas för oss vad som händer på Empes. Lokalen har byggts om många gånger under åren som det stått här. Det verkar som om den paranormala aktiviteten är mest i den byggnaden så som det såg ut från 1945. Kan det vara själva Enfrid som kollar till stället? När vi pratar med personalen om de oförklarliga sakerna som hänt så får vi ta del av information som inte nämns utanför denna byggnad. Det är mycket som de känner av på Empes, som är ett av Sveriges äldsta hamburgerhak. Vi startar vårt EMF-svep och direkt verkar något vilja göra sig påminn om att de rör sig i byggnaden. Om vi kollar här så har vi lite, ja det försvann det. 0,1 milligauss var det på millimeter. Den här uppe i 56 mikrotesla. Så den är ganska högt ändå. Är det återkommande eller? Nej, men det här kommer inte tillbaka. Den här ligger runt 50-55. Som ni ser då så är telefonen här i flygplansläge. Så det är inte den här som genererar den lilla spiken som var på 0,1 innan. Men som sagt, det ligger runt 55 men nu som ni ser kommer igen någonting här. 0,4 försvann det. Det är intressant. Vars kom det då? Temperaturen gick upp nu till 23,9, 23,7. Det blev ju hög även här på LaxTon-appen, så det? Ja. Att den gick upp till 56. 65, här blir det högre. 67, 68, 69. Kolla på appen här. Det gick upp med 10 ungefär. Mikrotesla där. 70 pikar den. Ligger ungefär 70 i samma. Men om vi går hit och tillbaka så är det 50 sjunker med nästan 20 enheter där. Ja. Och samma ligger den här. Ingenting på millimeter men på appen så ligger den uppe på en 57 mikrotesla ungefär. Ungefär samma här. Så kollar vi luckan här också då. Ligger på 55, 23,5 grader ungefär. 53, 52, 51. 46 här sjunker istället. Hör du det? 42. Ja. Kommer jag åt den här. 39 här. 20 grader, temperaturen går ner lite grann. 19,9. Så här skiljer sig också ett par grader. Var det en smäll därifrån eller? Jag hörde en do. Vi kollar här uppe då. 54, 52. Så där lät det, så nu går nu på golvet. Så det går? Så, gå sakta. Där. Nej, gå tillbaka. Där. Här? Nej, inte det där knixet. Dum, det där. Dum. Där. Där? Där är det. Okej. Ja, det kanske är något. Vi kan kolla på det då. Ja. 23,6 grader. Ingenting på millimeter. Vi har ju så att det är ganska trångt. Vi måste ha all utrustning i det här rummet då. Men de är ju inga fält så att säga. Lite varmare här. 24 grader. Jag sjunker igen med 43, 42. Det är som att vi kommer närmare den gamla delen. För nu går vi in den här väggen och allt bakom här är den gamla delen. Ja, just det. Det verkar som att det är lite lägre med fält bak och här. C 45, 42 och vi lockar här i 39. Vad var det? Jag tyckte det var någonting bakom oss. Jag var tvungen att vända mig. I perforin såg jag att det
Det var någon mörk skuggaktigt när jag gjorde så. För när jag står här så har jag den luckan där. Så jag tänkte om det är en reflektion i glasögon först. Men det var där bakom någonting som jag såg. När jag vred på huvudet så det kan vara intressant att se om vi... För de har ju snackat om någon skugga här. Ja. Så det som är intressant är nog att det blir lite lägre mot den här gamla delen. För det här är ju utbyggt, alltså det vi står nu det är egentligen den nya delen. Och restaurangdelen är också en ny del. Att det är lite lägre EMF-fält på de platserna, det är ganska häftigt. Och det som också är intressant är att det är ju LaxTon-appen faktiskt som gör de största skillnaderna nu om man tänker i EMF. Vi fick ju lite på mellmitten, men den här visar ju verkligen kraftigt att som sagt 50, 55, 56. Men när vi går till här mot den gamla delen så sjunker så 48 nu mikrotesla. Så där är det faktiskt det är ganska stor skillnad då, så pass nära. Okej, ska vi gå in i köket? Ja. Då har vi kommit in till omklädningsrumsdelen egentligen och lite grann bakom kulisserna här på Hempes kan man väl säga. Och det som är här inne, vi tror det kan vara höga EMF-värden. I och med att det är så pass mycket naturliga strömkällor här. Belysningen kommer vara igång, det går på sensorer här inne. Men det är också intressant för de här lamporna brukar tändas av sig själv fast ingen är i de här delarna. Så det måste vi kolla vad det kan bero på. Vi kollar lite. Den här tomten kan säga när vi ändå är. Den här lilla tomten som sitter där, han ser ju det är så förskräcklig ut men han brukar också flyga ner härifrån också. Så det ska vi ha lite koll på. Men man känner direkt när vi kommer in här, det är kallt. Det är 15,8 grader, 15,6 precis här inne, 16 grader. Inga utslag där, ligger runt 47 mikrotesla från början. Och jag tänker vi kommer inte röra oss in i frysar och sånt där. Nej. Utan vi håller oss... Vad var det som blinkade där? Det såg jag i perforin någonting. Ah. Vad var det? Jag såg inte jag. Undrar om kameran fångade. Och jag tänker vi kommer inte röra oss in i frysar och sånt där. Nej. Utan vi håller oss... Vad var oss det som blinkade där? Och jag tänker vi kommer inte röra oss in i frysar och sånt där. Nej. Utan vi håller vad var oss det som blinkade där? Vi går hit och tar. 33, här sjunker det rejält. Kolla i gamla delen. Ja. Det här är en ny del som vi står i nu. Jag börjar rysa helt plötsligt. Här är gamla delen, 15,6 och armarna här. Jag håller med dig. Det var någonting som blinkade till. Det är andra gången nu i perforin. Ljudet kommer vara lite sådär för det är mycket som lever om här inne. Men jag hoppas ni överser med det. Det viktiga är att vi kan försöka dokumentera det här som är. Det är som en klocka plötsligt som är där så. Det är nu här i den gamla delen. Här inne var det en toalett i den här dörren. Och här bakom var entrén, alltså där man gick in hit. Och det är här den här frityrdunken med olja väldigt alltså, tung har bara flyger golvet rakt in i den här väggen. Om man tänker då att om det där var en entré innan, då är det ganska naturligt stråken då att röra sig i. Så det ska vi försöka dokumentera om det här kan hända igen, att någonting flyttar på sig. För det har hänt här till höger, men även innanför nästa rum. Det är här den här saxen flög. Så jag tänker mig att vi gör lite tester. Där har vi ju en sax. Vi lägger en saxen här uppe. Och det var inte så att den bara ramlade ner så här. Utan den här saxen flög hit bort och landade på den bänken. Då förstår man att det är ganska mycket kraftenergi som måste till för att få det att funka. Jag tänker vi lägger den. Lägger den så upp. Den sitter ju, här kommer den inte någonstans. Kanske spetsen åt andra hållet om det är så att den får fart att flyga här. Så vi kollar här då. Men mitt i 0,2. Här börjar vi få lite utslag på 2,5. Här har vi ganska starkt fält då. Vad som var det i alla fall. 2,8. 2,7. Och här också när de står, man känner sig iakttagna här. Det är också intressant. Här har vi också ett högt EMF-fält. Så det kan ju bero lite på det också, att man känner den här känslan att vara iakttagen när man står här. Man har ju också passage, man tänker den har en liten dörröppning. Det är också en öppning bak, så det kan finnas de naturliga förklaringar också. Och som sagt, lite högre EMF-värden här. Som vi misstänkte så har vi högre både på LaxTon-appen och på
på medelmitten att det sticker iväg lite grann inom rummen. Och det är inte konstigt, det finns så mycket naturliga orsaker. Så jag tror här inne kommer det bli svårt att kunna köra EMF-mätare. Men vi har mycket annat, vi har ju rörelse och statiska. Det var något som gick igång. Ja, det var en kaffemaskin eller? Okej. Vi går in i själva där man tillverkar och bereder maten. Kom in ganska snabbt och så går det upp nästan till 60 mikrotesla. Temperatur 19 grader. 62, 63, 67, 60. Här går det upp ganska kraftigt. 75. Här är de högsta värden vi sett idag faktiskt. 75 mikrotesla. Det sjunker lite grann men ändå ganska högt. 60, 70, 68. Och det är här inne kanske de flesta känner sig iakttagna att stå och när man steker burgare och mat här. Att de känner sig iakttagna precis därifrån ni är. 70, 70, 71. Och även utslag på medelmitten. Det är vad vi ska ställa oss. Wow, nu såg lampan. Den slocknade och tändes. Och den tog mig nu eller? Kanske, men den blinkade till. Jaha. Men det får vi ha. Ja, vi får kolla på de här lamporna här. Så där, då har vi gått igenom hela byggnaden. Den är inte stor, men det vi kan konstatera lite grann som vi misstänkte av den erfarenheten vi har att ja, men är det mycket kyl, frys och sånt som är igång av elektriska prylar så det kommer det ju utslag. Framförallt här. Där vi står i de här delarna bakom så här, kulisserna om man säger så. Det som ändå var intressant var ju det att vi fick ju ganska stora variationer på LaxTon-appen mot den gamla delen innan vi kom in hit. Att det faktiskt sjönk EMF istället för att gå upp. Och när vi kom in här då var det högre EMF. Så det sticker ut lite grann tycker jag. Ska vi fokusera på EMF så gör vi det utanför där i den här sittdelen av korridoren kanske. Jag kommer placera ut en kamera för att försöka dokumentera den här saxen som eventuellt hoppas jag flyger. Så att vi sätter en kamera och offrar på den så att vi har den under fokus hela kvällen och natten. Så tänk om den flyger, det hade varit coolt att fånga på film. Vi kommer också försöka ha koll på temperaturen så det blir tempscope här. Vi har en periscope som heter statiskt och vi har en rörelsedäckare. Det var frågan om vi ska placera den här rörelsedäckaren. För det är som inte går in i det. Då om vi ska ställa den här så länge så får vi ändra lite placering på den. Så har vi lite koll hitåt. Den här kommer vi inte se. Nej, ska du stoppa den på... Nej, du får stoppa den så vi ser den. Ska du sätta den här också? Men om vi drar den i korridoren lite grann så här. Tempscope kanske vi kan sätta här borta. Ja. Yes. Det är kallare där. Jag ska se om jag... Vi är direkt kallare här på tempscopen. Det var intressant. Det gick ner i temperatur. Ska jag prova att kalibrera om det? Gör det. Bra. Hello, welcome. Ska jag komma ut igen så börjar vi där borta? Japp. Så jag kan mycket väl förstå det här ett visst obehag när de är där. Som du känner samma sak när man är i den här gamla delen, i den korridoren och går, framförallt när man lyckas gå ut så känns det som att någon följer med en bakom en och en liten känsla om att det känns som att någon är bakom dörren när man kommer ut. Får se om du känner samma sak. Men jag tycker det finns en liten barrikera den här korridoren nu med kodformätare,
Kanske längst bort här nu är en PNB som indikerar om någonting kommer in. Känner man inte ett obehag på toaletten? Ja, lite när det är lite windigt. Ja, det är vilket indigt men... Ska vi lägga en rörelsedetektor där inne? Det vi inte pratar om med de som ägaren och personalen här, det är ju toaletten. Men vi båda känner, jag och Niklas, ett visst obehag även här. Så att vi sätter ut en till rörelsedäckare inne här så försöker vi hålla det stängt. För vi kommer höra i så fall. Om det går igång. Hello, welcome. Vi kommer höra det. Tror du? Ja, det är så himla högt. Aktivera PME när det har gått förbi också. Okej. Wow! Ljud. Ljud. Det var någon som sprang till, hörde ni? Exakt bakom, det lät som att det var bakom toaletten. Ja. Alltså de här håren kommer och går. Ja. Hello. Det här var en jävla... Dunk. Och sen går rörelsedäckaren inne på toaletten igång. Har vi tur, vi har en kamera inne nu, om någonting fångades där. För det var bakom, kameran riktade sig lite mot korridoren och... Så det ljudet har vi fått ännu starkare på kameran kanske. Först smällen... Eller Nej, först hello, welcome och sen smällen här. dunk. Det var intressant sammanträffande att det var på båda ställen och att vi kände ändå... Det var du som sa, sett någonting här vid toaletten. Ja. Om det är någon vid toaletten där borta eller här bakom, kan du göra det ljudet en gång till? Men det är ingen lampa som tändes där inne. Det är som att någon small till. Så här, vi måste ju gå ut och in i byggnaden. Vi kan inte gå igenom, vi har bara 2 luckor runt där. Och den delen är ju låst nu, här borta. Och vi hör då där inne, som sagt, den smällen. Och så hör vi hello, welcome och så smäller ute. Det var jävla intressant. Det som är intressant här efter det är att röstdäcken är inne på toaletten och säger hello, welcome, att någonting är där. Och att smällen kommer. Smällen kan ju vara, om man tänker, det är mycket som kan smälla här inne. Men det sker i samband med hello, welcome. Det är det som är intressant. Det finns ju mycket, som sagt, kyl och frys som kan leva om. Men det var ganska, det där ljudet har vi inte hört innan när vi har varit här. Nej. Det var ganska kraftigt, som att någonting flyttade sig. Vi har ju en kamera där, hoppas att någonting... Ljudet definitivt måste finnas med där. Men vi fortsätter, vi har inte hunnit placera ut alla instrumenten. Och klockan är, som sagt, ni ser den där. 10-12 va? 10-12. Vi har börjat i alla fall. K2-mätarna. Lite utplacerat här på golvet, som med lamporna som lyser. PNB:n. PRP:na fungerar ju på det sättet att man bara aktiverar dem på det sättet. Kommer någonting nära, indikeras det. Så vi lägger in på varje bord här. Nu har jag placerat ut PRPs på... Smäller ut igen nu. Är det någon där borta? Det är någon där borta. Kan du komma gående mot oss i så fall? Är det någon gammal ägare som är kvar i det här huset? På det här stora runda bordet kommer vi placera ut en ny utrustning som vi ska testa. Och den känner av ifall någonting kommer nära enheten. Aktiverar vi den. Som ni ser nu så skannar den runt med det här blåa ljuset. Ingenting som är nära enheten just nu. Men om någonting kommer in mot enheten så indikerar den. Och den fortsätter scanna och visar det med en vit prick var den energin har kommit in. Där har vi då 2 prickar. Så funkar den. Så vi kalibrerar om den och så får den stå här sen.
Lite ny utrustning också. Vi ska skjuta upp ett rutnät här. Så om någonting kommer in i de här rummen så kommer vi se det. För det kommer indikera det på den här displayen. Så vi aktiverar den. Och som ni ser nu då. Så har vi ett litet rött rutemönster in. Så om någonting rör sig. Jag ska visa den här kalibrera klart sig för att se hur det funkar. Då är den klar. Kalibrerat färdig. Och det som ni ser, de här punkterna som kommer in. Så det vart det varmt. Då kommer det indikera direkt i så fall. Så den får vara, så det här har vi lite koll på om någonting händer, om någonting rör sig där inne som passerar enheten så kommer vi se det. Jag tänker, ska vi börja så här? Ja. Så börjar vi köra en kommunikations... Vi börjar med en Spiritbox. Ja. Det kommer vara lite IR-lampor överallt där. För nu får jag IR i den här kameran också. Men jag får sätta dem lite så här. Tänker jag. Vi sätter LaxTon-appen här med motion igång på bordet. Så rör vi inte bordet. Så flyttar vi ut från bordet. För då har vi LaxTon-appen igång här med motion-delen. Och som sagt, om någonting rör sig här. Ser ni bra? Och till och med sådär så blir det ju både blinka och ljus. Räcker med att du stöter in. Den är väldigt, väldigt känslig. Starta om den helt. Så. Det vi gör nu ska vi köra Spiritbox. Det är den som brusar jättemycket. Men det här är ganska intressant. För får vi ljuden här igenom så är det ju deras egna röster som kommer. Så det blir som en slags CBP. Alltså elektroniska röster. Jag startar den här och sätter på sweep rate här. Så drar jag på volymen lite grann. Vilma. Så den bil. Se. Det är jättetydligt Vilma tycker jag. Säg ditt namn igen. Staffan. Vad finns här? Det finns här. Vart är du någonstans i så fall? Här. Här. Jättesent kvinna. Kan den kvinna vi pratar med komma och sätta sig i bordet här borta? Om hon vill. Är det en matgäst som har varit här? Oj, vad mening. Det är från Norrland alltså. Från Norrland. Rätt så. Bra! Du som är från Norrland. Jag är här. Det låter som att det är flera olika. Ja, det låter som att det är många som är här. Det indikerar blått. Det här är blått, ja. Ja, det var det rött innan. Ni ser här är det blått nu som kommer upp. Det finns där. Det finns där. Här är lite blått som kommer upp. Det var rött innan. Kan du gå förbi här inne så får vi se dig. Visa det en gång. Kolla den börjar upp. Oj, oj, oj. Nu blått. Tack. Kan du visa det en gång där? Tack så mycket. Jäklar vad blått. Kolla. Och vilka rysningar jag har. Alltså, jäklar vad coolt. Tack så mycket. Och så försvinner det. Oh, ser du? Och det börjar smälla ut här. Nu är det på flera ställen här. Tack. Den energin som rör sig här då. Kan du komma gående mot oss? Så det är ingenting där borta. Nej. Är det någonting? Helt plötsligt bara blått. Och blått betyder att det är någonting som börjar manifestera där. Någonting, kolla där, nu börjar det igen. Den energin som är där.
Du ser det, men... Bra. Kolla hur blått det är alltså. Den som är där inne, kan du göra någonting där? Kan du gå på golvet så vi hör dig? Helsike vad blött det är, kolla. Ja. Vi ser att du är där inne nu. Jag startar den här. Kan du säga ditt namn då? Om du vill, man kolla vad han har på det. Alltså det är... Det är någon där inne. Är här en kvinna. Så det är en kvinna som rör sig. Har vi någon man här? Den energin som är där nu, kan du backa en gång? Vi ser att du är där och rör dig. Kan du backa lite grann? Så den börjar förflytta sig inåt hit. Den kanske kommer hit nu. Bra, kom in till mig här. Se. Kvinna igen. Bra, vi ser inte dig. Kan du gå mot oss? Så vi hör dina steg. Jag hör röster. Jag hör också röster, men jag vet inte om det är någon utanför. Kan du knacka i bordet så kommer vi att se det. Så här behöver vi bara röra. Ska vi byta kommunikation? Ska jag ta avlyssaren och kolla? Yes. Alltså det är blått hela fältet här. Den är helt blå. Att det är något som står framför den. Jag vet inte vad man kan säga att det är. Den indikerar på kallt och den indikerar på att den är helt som en blå ruta nyss. Kan du visa dig en gång framför oss? Eller kasta den där saxen. Du ska flytta saker. Vi ställer avlyssaren här också då. Så får de försöka kommunicera. Men jag funderar om vi ska starta om den här. Vad är det? Ska du filma mig eller? Ja, det kändes som att det var någon som tittar fram där vid dörr. Jag vet inte, man säger lite konstiga saker i det här huset. Jag flyttar om lite i den där. Och jag ställer avlyssaren här också. Okej. Här är ändå som att säga den luckan när man beställde tidigare. Nu står vi inne i en del som är nybyggd, men här stod man ju utomhus och beställde. Begin. Det small till där och så sa han begin. Begin. Bra, och så börjar jag med rött. Jäkla massa rött på... Från blått till rött. Ja. På GC2 här. Och här har vi också en som kommer ta både värme och kyla. Och den kommer ta luftfuktighet, den kommer ta barometertryck och den tar rörelse också. Bra. Så det är ju intressant. Så den energin som rör sig här inne nu, kom ut hit. Kom och sätt er vid borden. Kan du gå förbi här borta? Det känns som det är folk här. Ja. Och titta vart jag står nu, jag står i kö. Gamla kön. Ja. Varför hör jag röster? Men det är ingen utanför här, så jag vet inte vart de kommer ifrån. Men du står ju i den gamla kön, du står ju utomhus nu egentligen kan man säga. Ja. I trappen på väg upp. Så de energierna som står här i kön med mig. Kan ni gå förbi mig? Ni får gå förbi mig och betala. Är det någon som är fast i den här byggnaden? Kan du ge ett högt ljud nu?
Vad tycker ni om att den här byggnaden ska rivas? Det är också i och med stadsflytten så kommer inte det stå kvar här. Nej, hela det här kommer förflyttas. Och det byggs något nytt av som är Tempesta. Så den energin så hör ni vi pratar här nu. Ni vet om att det här kommer rivas, det kommer inte finnas kvar. Häftigt när du pikar energierna och gör ganska mycket fysiska saker där. Få igång rörelsedäckaren nere på toan, smällen, blåa där. Ni ser ju den hur den ser ut nu. Ingenting. Smäll där och där. Kan du ställa dig här vid bordet då? Rör dig som åker runt där på bordet. Börjar det bli rött där? Det blir rött där borta. Bra, kan du komma ut om du är där inne? Och laga mat och det. Kan du komma ut till oss hit? Kom ut och flytta på den här saken som är på bordet. Smäll här borta. Det är från toadörren. Det är från toahållet. Jag vet inte vad som har varit där inne. Jag vet inte om det alltid... Nej, det kan ju inte alltid vara en toalett där. Nej. Det är de vi ska splitta på oss. Vi stänger ner den där. Ja, men ska du får gå in i den gamla delen. Ja, det är det jag tänkte. Då ska Niklas gå in. Han kommer där som du ser i bild. Så ska han gå in i den här gamla delen. Där de har haft mest aktivitet. Och vi är åtskilda. Vi kommer inte åt varandra på det sättet. Genom mer än den lilla luckan som är här. Publiusen är väldigt tyst. Fick inte någon bra bild på den bara. Begin sa den bara. Då ska jag vara här ute och så Niklas var där inne. Jag ska sätta mig här och lyssna av lite. Det jag ska göra nu är att köra en spiritbox. Jag tar ner den andra sidan av den här byggnaden. Jag går här inne nu. Och det här personalen har känt av. Så jag ska försöka scanna av här och se om det är någon energi som vill säga sitt namn eller någonting. Det är lite speciellt att stå. Det är tryckande känsla i huvudet. Men som sagt, det var härifrån vi hörde en smäll. Samtidigt så sa rörelsedräckan hello, welcome där inne. Vi testar här. LaxTon-appen är fortfarande igång här. Emotion. Inga större avvikelser. Jag gick precis det där för att pikade upp lite. De energierna som är här. Har du den där brusen? Ja. Nu säger ditt namn. Den energi som är här, du säger ditt namn. MP har en väldigt stark koppling till mig och Niklas. Vi växte ju upp i Kiruna. Det här var ett ställe man var på mycket. Alla i Kiruna känner till det här. Alla har någonsin också varit där tror jag. Så att det är frågan vad vi kom i kontakt med. För det är en speciell känsla. Det är som Niklas tror jag satte lite orden på. Det känns som att det är fler folk här. Han sa innan att han kände som att han stod i kön och väntade på någonting här. I den gamla kön, om man tänker hur det såg ut tidigare, när inte det här rummet fanns egentligen. Då var det egentligen bara den här väggen som du ser. Här, luckan. Och så var det allt det här du sitter utomhus egentligen. Det är som också speciellt att det sticker iväg i ögonen lite grann. Jag kan mycket väl förstå personalen och ägarna som är här. Att de ser saker i periferin och känner sig iakttagna. För det har jag känt flera gånger. Att det är som att någon tittar fram runt hörn. Det knäpper ganska mycket också i den här nya delen. Har du jobbat här? Vem jag är? Jag heter Niklas. Där sa du nästan LaxTon alltså. Du vet vem jag är då? Du skrattar så här.
ska göra så här. Sätta periskopen på golvet. Nej, jag sätter den på pallen. Det jag gör nu är att jag försöker kommunicera med dig. Kan du slänga ner den där saxen där? Saxen. Kan du kasta ner saxen? Jag hör att du frågar. Du verkar förstå vad jag säger. Där i korridoren är det som att det känns som att någonting kommer hela tiden. Jag skulle gärna vilja att de kommer, de energierna hit. Om du kan knuffa ner den där saxen där uppe. Eller gå förbi här. Om det här bruset. Inte. Jag knappar ner den här saxen. Explodera. Nu när jag står här, är helt själv i det här lilla rummet. Det finns massa instrument på borden. Här kan du gå fram till någon av borden om du har sån energi och röra den metallpinnen som sticker upp. Så vet jag var du är någonstans. Sa det igen? Nej, det sa explodera nu. Här fick jag nu. Coat, ran, thank you coat, sprang. Rock. Jag tror vi ska göra så att vi får sätta oss ner och bara lyssna. Ja, jag tror också det. Och lyssna på instrumenten vart de börjar. Ja. Niklas placerar en Periscope 360 på en pall bredvid tempscopen. Så om saxen flyger ner så hoppas vi kunna dokumentera statiska och dropp av kyla framför kameran. Vi sätter oss ner, vi har mat och dryck för att återskapa hur en vardag på MPS kan vara. Kommer detta experiment göra att energierna vill kommunicera och interagera med oss mer? No, Oldisen sagt before time och så ett namn Ida och så hört. Okej. Precis när vi ska ta lite... Jag tänker vi tar och käkar som man ska göra här. Ja, Och se om det händer mer grejer. Om vi bara sitter lite lugnt här och... precis. Vi blir observerade av er här. Vi har en kamera inne i bakköket där och så har vi en kamera som filmar korridoren. Precis. Så vi tar en burgare och bara hänger och ser om det händer något. Så här har många gjort. Suttit här och ätit. De här hamburgarna. Jag tror Tony har sagt extra ost på den här också. Nej. Ja, är det original? Ja. Nej. Det är några extra ost på de här. Någon som vill ha en burgare? Är det någon som står i kön och vill ha hamburgare jag har här? Det lät som stampande. Bom, bom. Är det någon som sitter i de här borden bakom oss? What? Ja då. Precis när vi sätter oss och käkar så börjar jag frågade ju tidigare, är det någon som sitter i borden bakom oss? Kolla! Jäklar vad starkt! Vem har vi här? Creek. Vem har vi här? Good. Wrong. Om jag säger så här. Jag rapade här lite högt. Ja, just Om man tänker hur man ska bete sig på en restaurang. Och direkt efter den här så. Ja. Wrong sa du. Wrong sa du. Du rapade lite för högt kanske.
Jättemärkligt, men det var intressant att det skedde då. Men den är helt... Finish, säger den. Kan du backa? Vad hände? Precis när jag skulle gå emot det och stänga av den. Tack! Den är så sad. Ledsen. Ledsen. Bra! Nu vet du hur de funkar. Kan du hoppa runt och ta på de andra också? Smäll. Korridoren, de gick. Det var som om de gick ut. De lämnade härifrån. Vem har vi här? Om du kommer in till oss. Wow, jävlar. Va? Det känns som jag får igenom golv. Slain. Dräpt. Känns som jag får rakt genom golvet. Va? Jag trodde jag sjönk genom... Åh, fan vad läskigt. Där fångade den på den kameran så var. Wow. Du trampade genom Och golvet. då sa den slain. Precis när jag trampade här. Känns som att jag gick genom golvet. Du vet om du trampar på en gummimatta. Ja. Helvete vad äckligt det var. Hela kroppen var bort. Och så sa den slain. Dräpt. Dräpt. Det kan ju vara någon som har blivit dräpt här. Terms, villkor and slain. Villkor och dräpt. Ja. Villkor, vad menar du med det? Jag ska precis förklara om den här. Jävlar vad äckligt det där. Det är som att det fanns inte ett golv. Jag insåg att jag inte sjunker, men det kändes så i kroppen. Mm. Att jag bara får ner. Om du går förbi här. Om du kommer till oss så kommer det här spela så. Catch. Fånga. Ja. Finger. Finger. Jag vet inte om fingrar. Ska vi köra en paus? Ja. Appen igen. Nu går PDP:n igång igen. Men bara den. Niklas är iväg. Jag är själv här inne. Lampan tändes där ute. I korridoren utan att någon är där. Ingen är där. Niklas är på toaletten. Där borta i korridoren. Det kan ni se på kameran där sen att den, på den kameran som är där, att han inte är här inne. Kan du sluta? Kan du backa? Backa undan helt. Backa undan helt. Tryck undan dig i så fall. Stäng av den. Byt hoppa till det här bordet i så fall. Eller till det här bordet. Det där var häftigt. Jag såg inte om ni ser det, men vi kan hoppa till nästa kamera. För där tändes lampan inne i korridoren där. Det är de har pratat om innan. Ingen är här inne. Vem är där? Ja, helt klart är det någonting som händer på det här lilla hamburgerstället. Som sagt, det är en av kanske de märkligaste utredningar vi har gjort. Minsta stället någonsin. Men väldigt intressanta saker som händer här inne. Där släcktes lampan som ni såg.
Kan du gå där inne igen och tända lampan? Micke kommer från toaletten, kan jag visa. Han kommer här. För han är i toaletten, och toaletten går inte in till hit till, utan den är ju bara där. Kan du tända lampan igen? Jag hörde den. Ja, den gick igång. Den tändes upp och den släcktes den. Men jag vet inte om jag fick med på film, men vi kommer kunna ta den på andra kameran. Jag hörde BP. Ja, men den. Sen har den igen. Den började igen. Så det börjar lite överallt, men vi hoppar nu mellan night shot och vanligt i och med att det var lite ljus här inne, så att vi tar en liten break och så kör vi igång igen. Ja. Vi sitter här och försöker ta en liten break bara. Men när vi börjar sitta och lyssna så hör vi ljud som att någonting flyttar på sig härifrån också. Har du möjlighet att flytta på något igen? Och just nu i den här delen av utredningen vi är nu är du verkligen så fokusera på att höra de här ljuden. Om de är återkommande samma eller vad det nu är. Men det är så jävla galet. Jag var iväg som sagt på toaletten. Det finns ingen lampa där, så jag var tvungen att ha mobilen som fick lampa sitta där i mörkret. Och då hör jag hur PRP:n börjar gå igång här ute. Mm. Och sen efter det så går en av de här ljusdetektorlamporna igång. Precis som de har berättat. Mm. Och jag är inte i närheten, jag är på andra sidan byggnaden här. Den är ju låst den här delen. Det är jävla intressant. Mm. Smällade inifrån. Har du så mycket energi i din att du skulle kunna stänga den där luckan? Kan du göra det? Wow. Det är rent på den här huset jag ställde. Vem är det här ute i hallen? Kan du flytta på den en gång till? Du hörde hur den lät när du rörde vid den. Ställer dit den där rörelsekännaren och se. REM-podden går igång. Hör du det? Ja. Bra. Kan du komma gående mot oss? Vi låter det vara där. Men om du kommer gående mot oss. Bra, tack. Här på MP så är det ganska starka energier, för de som jobbar här har berättat om att en frityrdunk glider över golvet och en sax kommer flygandes. Så vi tänker testa en sak för första gången, och det är hjälp av en metronom här som vi har hittat. Ganska gammal, och den här håller ju takten. Så vi tänkte se ifall den energin som är här kan få den här att stanna. Var det någonting jag pratade om där precis? Det knäpper lite grann i den här. Alltså det är inte... De här ljuden är inte återkommande, de kommer bara ibland. Ja. Vi provar. Så jag sätter igång den här, och om vi får energin att röra den och få den att stanna, det var det jätteefter. För annars kommer det här bara gå om man inte, som sagt, tar tag i den. Så vi drar igång takten här. Ska du visa en gång hur du tänker att det ska stanna? Så jag vill ju så för att om det är en energi här så vill jag att den stannar helt. Jag kan få den att stanna. Så om vi har någon här inne, du som har kastat den i saxen eller fritördunken över golvet här. Vi har fått igenom några namn. Ida, Staffan, Vilma. Kan du ta tag i den här pendeln och få den att stanna?
Jag har satt ut Edin som står där. Och Tony kör den där. Ljudet ändras. Hörru. Långsammare. Slår i mitt huvud varje takt. Ja, men det är som... Kolla. Du ska inte få oss att stänga av den. Du ska stänga av den. Aldrig var något liknande. Det slår, efter varje takt så slår det i mina öron. Som att du hör ett hjärtslag i öronen. Jag tycker ljudet förvrängs i en subbe. Du får köpa där. Ja, jag måste flytta på. Om det är du som påverkar Niklas, kan du få den här nu och stanna helt. Samla all kraft du har, alla din energi som är inne. Få undan den här och säg att den stannar nu. Sista chansen här nu, när stannar jag den. På 3, kan du få den att stanna då? 1 2 3. Jävla ljud i huvudet. Försvann det? Bara så... Alltså varje slag. Du vet när du har sprungit eller gjort något, du har tränat och du har hjärtslagen i öronen. Så var det. Så Fy fan. Det var intressant att prova. För jag tänker ändå, man hörde att ljudet ändrades, förvrängdes lite grann. Men man blir lite i huvudet, blir det lite konstigt. Ja, men det blir som nästan en hypnos efter ett tag. Men det var, jag började lyssna på hur jag kände att jag ville stänga av den. Och så tänkte jag, nej, jag vill inte stänga av den än. Och då började det som... Ja, så det var så... Den påverkar dig när du så mycket att du skulle vilja stänga av den. Ja, det var därför jag sa att det är jag. Det är någon annan som vill stänga av den. Mm. Men det var så... Du vet när man hör pulsen i sina öron. Eller hur ska jag förklara det? Mm. Skitjobbigt var det. Jag var tvungen att gå i alla fall ändå ut i hallen där. Kommer upp ett statiskt fält här nu, precis. Det var en gammal kund som går här, en gammal gäst, matgäst. Varifrån kommer du? Kan du peka? Från vilket håll? Okej. Du kommer alltså därifrån. Tack för det. Kan du göra det en gång till? Kan du komma in i det här rummet igen? Det känns lite kallare inne också. Vad säger du? Om du kan säga vem du är. Ja. Om du är någon som är. Så har en fire arrived. Jaså? Ja. Eld? Kan det vara kopplat till våra kusiner? Det är jag funderar. Ni som inte känner till våra kusiner Peter och Hanna som också... Som sagt, vi kommer från Kiruna och det är de som tyvärr omkom i en brand här i stan. Hej. Och så skratt. Vem är det här? Vem är det vi pratar med? Jävlar. Sprängde i gruvan. Ja. Fan vilken vibration det var idag. Ja, vi så här nära. Kan vi så här. Det där måste jag ha hört i micken, men det där sprängningen i gruvan. Vad är klockan? Den är... 1.36 år. Vi borde komma in till eller? Ingen aning, men helvete det skakade i golvet. Vi kan säga så här. Under oss här går det gångar nu. Och i de här gången, i gruvan där de håller på att spränger och går fram, så är det en pil i gruvan som pekar uppåt och indikerar att MPS är ovanför.
Det där var det kraftigt. Det kändes som någon körde in i byggnaden. Ja, jäklar vi började hoppa till där. Alltså, det var så tydligt. Jag hoppas att det kommer någon jävla sättning efter det. De är värst. En jävla skakning. Man har glömt av det där. Ja. När man bodde här tänkte man inte ens på det. Nej. Vad är det som låter? Hör du det? Det är som låter. Skrapljud. Började efter. Men vilken timing efter smällen. Fick precis när vi sitter här. Lyckas hålla på att gå runt på här. Men fick ett namn Walter precis som kom igenom. Så jag kan fokusera på det utan att så himla svårt där. Form Walter Raced. Walter, ytterligare ett namn som kom igenom. Men ingen aning vem det kan vara. Nej. Så man tänker då Walter, Vilma. Staffan, Ida. Ja. Kan du gå och ta på någon av de här järnantennerna som står upp? Det låter som att det är någon som smyger i hallen. Vi har en kamera där, det är lugnt. Kolla man ser något på. Inget på periscopen. Du som är där ute. Bland alla de där lamporna på golvet. Kan du göra ett högt ljud där? Seat wrong. Sätena är fel. Så det här har ju inte funnits här. Nej. Det här har ju varit utsidan annars. Det är coolt. Sätena Okej, är- tycker du inte om att det är möblerat så här? Vill du ändra på det? Eller känner du inte igen att det såg ut så här? Var det här du beställde maten? Seat wrong. Sätena fel. Det är lite coolt. Då ska vi titta på det här som vi sa. Det här var utsida förut. Här. Ja. Det här fanns inte. Nej. Jag vet inte när de byggde om det till det här. Det är inte så länge sedan. Nej. Man tänker så att det här är, allt det här fanns ju inte. Och energin säger att sätena är fel. Så om det är Walter som säger att det är fel. Är det för att du inte känner igen dig? Under natten försöker vi med all slags kommunikation, men energierna vill inte ge oss något mer. Vi satt även tysta och försökte lyssna efter steg och smällar, men inget ljud hördes. Då lämnar vi Empes för denna gång. En plats och en byggnad som vi besökt så många gånger när vi bodde i Kiruna. Men som vi nu också lämnar med en speciell känsla av att byggnaden innehåller så mycket mer. Vilka var Vilma och Staffan som kom igenom spiritboxen? Det som kanske gjorde det starkaste intrycket på oss är när det genom spiritboxen kommer orden mina pojkar. Den som alltid sa dessa ord var vår mamma Irene. Kan det vara så att hon passade på att skicka en hälsning till oss när vi var i Kiruna? Och på Empes som vi alltid hämtade mat ifrån när vi var små. Orden på Ovliusen som kom igenom på oss på slutet var Fire och Ride. Kan detta vara meddelande från våra kusiner?
Trots att vi bott i Kiruna i över 20 år och känner till att de spränger varje natt i gruvan, så skrämde denna smäll oss rejält. Det är med blandade känslor som vi avrundar utredningen, som kom att bli både personlig men även väldigt intressant, där vi lyckades dokumentera några av de fenomen som ägarna och personalen upplevt. Vi vet också att detta troligtvis är den sista utredning vi hinner genomföra av byggnaden, innan den flyttas eller rivs, eftersom sättningar och sprickbildningar från gruvan kommer allt närmare. Så på ett sätt är det sorgligt att en samlingspunkt i Kiruna och en epok snart går i graven. Den stora frågan är om energin vi kommer i kontakt med är kopplat till byggnaden, platsen eller till de personer som arbetar där. Och hur kommer det bli på den plats MPS placeras när flytten väl sker? Hur det blir, det kommer tiden att få utvisa.